Hej allihopa, Ola här. Och jag ska spela lite Angry Birds Space. Låt mig ta ledsen ifall ni saknar ljudet, men gud vad jag... Så att, oj. Vi börjar här. Se på den här lilla filmen. Ja. Så att ja. Det som händer i varenda spel. De ska få sina ägg. Ja, första banan är ju lika lätt som alla andra på första banan. Men... Ja, och jag har ju faktiskt gjort en hemsida. En egen hemsida. Som heter The Fable Gaming. http://The Fable Gaming webs.com är det. Jag är rätt så säker på att det är rätt. Och som jag sagt till alla, att ifall jag inte vill att ni ska se det jag håller på med, så kan jag lätt ta och göra det här. Typ som. Kan vi se. Jag vill se mitt nätverk. Där får ni se. Men så vet jag inte hur jag ska göra. Ni, förlåt. Förlåt för allt. Okej, så. Okej, det där var lite konstigt. Så att, ja. Sådär. Dum. Boom. Boom. Ja, så att jag vet inte vad jag ska prata om. Jag vet en sak som jag kan säga. Att på min hemsida, då så är det ju... Nu ska vi se, det är kanske... Om det är en sak där man kan kolla på en video, men tyvärr så har jag inte en premium-sak, så att jag kan inte lägga upp en video där. Så att jag tror att jag kommer fixa det snart. En premium mojäng till någonting. Varför den här handen har bara fyra fingrar? Jag spelar på datorn. Det är därför det är... Oj. Oopsie. Jag spelar på datorn. Det är därför... Det är därför jag kan filma det här. Skönt, jag dödade den. Jag är väldigt dålig på Angry Birds. Men...
Gillar den låten. Ledsen ifall jag var lite tyst. Ni kanske trodde att det är en mikrofon. En högtalare slutade fungera. Eller ett headset eller något sånt. Ledsen. Ah!